Det är inte klart än. Med renoveringen. Då blir det 47,50, tack. Du. Fast vi bara sätts i 2 månader så... Jag har inte varit med Berit på den här tiden. Jag har inte knullat med henne, så jag tänkte att... Jag knullar ju inte med henne längre. Jag har ju varit trogen mot dig, alltså. Så jag menar, jag gör ju slut med henne. Jag gör ju det. Kör nu, Morgan väntar. Då är han mörkrädd, eller vadå? Nej, men han kan få för sig saker, sådär. Som vadå? Ja, att det har hänt med något sådär. Tänk om du gjorde det. Va? Nej, men tänk om det hände dig något. Om du blev våldtagen till exempel. Eller... Ja, ja. Nej, men vad skulle du göra? Nej, men sluta gnälla. Nej, men allvarligt talat, vad skulle du göra? Va? Inte ett skit? Eller? För jag menar, vem skulle tro på dig? Va? Jag menar, du har ju ändå varit med mig, eller hur? Du har ju knullat med mig. Skulle du inte kunna förneka, eller hur? Det har du gjort, eller hur? Jag menar, vem fan skulle tro på dig efter det? Ingen. Inte en skit, eller hur? Ingen jävel skulle... Inte en käft skulle tro på dig efter det! Ingen, för jag menar, hon ville själv skulle jag säga. Hon ville själv, vem fan skulle tro på det efter det? Ingen skulle tro på det, fattar du vad jag säger? Du skulle ta mig fan inte kunna göra ett enda jävla skit. Du oroar inte för fan, jag är ju ingen. Jag ska inte röra dig. Nej, jag känner att du har varit lite rädd i alla fall. Ja. Hallå! Nämen! Kyrkoheden! Ja, pastor, stör vi? Mer än vanligt, säg. Ja, det här är Giovanni... Giovanni Rossi, buongiorno. Just det, från Vatikanen. Mm. Vad vill ni? Ja, jag vill inget. Det är han som vill, men... det kanske är bäst att han berättar själv, men... Först kanske vi kunde få lite kaffe. Vi är mitt i utfodring här, så säg gärna först, Nils. Ja. Ah. Dear Bosse and Eva. In my heart, I bear a happy message with love from the Pope. I wish to announce that your son Kalle, that your son Kalle is a very... very special boy. Vadå? Very special. Uno ragazzo miracoloso. How do you know that? We know, but we cannot be 100% certain, so therefore I have to make some tests. Can I see the boy? No. På en gång, eller? Ja, jag antar det. Nej. No? Yes, vadå nej? Det är inget fel på min pojk.
excuse. Men snälla Bosse, hallå? Och titta inte på mig, det var han som sa nej. Varför? Jag tror att det ligger något i det han säger. Oh, men bara för att Kalle inte är precis exakt som alla andra. Kalle gör något lite grann udda och då ligger Bosse sömnlös flera veckor. Korven då? Hur förklarar du korven? Ja, men spara dina fåniga historier till nyårsfesten. Det där vill inte pastorn höra. Vadå? Vad säger du? Det var så att jag och Kalle, du var inte med. Jag och Kalle, vi skulle grilla korv. Det var väl drygt en månad sedan. Men Kalles korv trillar av. Nej. Stopp. En vanlig unge börjar skrika i ett sånt läge, eller hur? Ja. Men inte Kalle, inte. Inte en skråma på hans lilla hand. Och? Ja, han brände sig inte. Förstår du nu varför vi blev... Du blev... Ja, jag blev orolig. En förälder ska bli det i en sån situation. Jag orkar inte längre. Nu har vi det här med pianot också då. Det här är när slakteriföreningen fyller 15. Han slog sig ner vid pianot efter en timme så satt den, melodin. Det är väl inte normalt. Och jag vet nog vad man gör med sådana som inte passar in. Det blir knäpphuset direkt. Starka mediciner och sitta lalla framför melodikrysset. Sådana tester. Nej du tack, inte på min pojke. Nej men Bosse! Jag tycker vi frågar pastorn. Han om någon borde ju veta, va? Jag ska vara alldeles uppriktig. Kalle spelar ju piano riktigt bra faktiskt. Men att säga att han spelar mirakulöst bra, det är väl en aning överdrivet. Han spelar mycket bättre nu. Ja, barn lär sig fort, men det gör de ju inte till mirakel. Korven då? Titta här. Inte en skråma. Kalles händer var väl blöta av snön? Ja, jag sa ju det. Du oroar ihjäl dig. Är du säker på det? Ja, då. Är han där ute då? Ja, bryr dig inte om honom. Låt honom testa, Kalle. Han har ju rest ända från Italien. Han kommer att bli besviken, tro mig. Ragazza, miraculoso. Va?